Det är alltså storm här. Där står hon med regnponchon och ska filma den där jävla solen. Alltså jag gömmer mig bakom ett hus. Det är lika värt det. Frida! Är det värt? Ja, nu står man här då på toppen och jag känner bara att den här vägen. Eller ska vi bara utmana oss själv helt enkelt? Känns tryggt. Danger, do not cross. De har liksom hett över med... Ja, vilka går där då? Ja, det är väl på. Ja, hopp. Ännu en till av dessa jävla vansinnesfärder. Det här blir lite som en videodagbok typ. Så skulle jag dö nu under den här resan så... Peace, people. Åh. Idioti! Snö! Är det snö? Ja! Och jag tog och köpte mig en jävla mössa! Här går man så jävla trött alltså! De bara, kolla oss då! Ja, vi brukar gå baklänges, vi är så jävla trött är vi! Lycka till Amanda! Varför gör man så här mot sig själv? Först Hawaii och nu här. Jag dör! Säg nu då, ombytta roller. Är det jobbigt eller? Hörrni, det är jävla fint här. Och regnbåge till och med. Alltså fattar ni att vi är över molnen? Vi är över fucking molnen. Alltså nu går de där framme och bara, alltså det är helt sjukt. Alltså jag fattar fan inte, det är helt sjukt. Men är ni inte fatta, det är sten som har blivit formad av väder och vind.